Sådär ja. Tjena tjena tillsammans och välkomna tillbaka till FIFA 17 med Pontus01. Idag ska vi fortsätta med HF-karriären och även ta tillbaka Jonathan Larsson. Vi har lite dåligt med ytterbackar. Jonathan Larsson är den som är den lägre rated av våra ytterbackar som är utlånade just nu, men han är den av dem som är snabbare och jag vill gärna ha en snabb ytterback. Så att Jonathan Larsson kommer återkallas från sitt lån till Cork City och därmed bli en HF-spelare igen för resterande av säsongen. Med hjälp av detta nu så ska vi kunna peta in han i ett av lagen. Ska bara kolla var han hamnar från någonstans. Där har vi han. 59 ratade högerbacken. Bättre än två av våra nuvarande försvarare som sitter på servrarna. Jag ska bara kolla in vilken match det är vi ska spela idag också. Det kommer ju vara fyra matcher. Och dessa fyra matcher kommer att vara så mycket som Gävle, Djurgården och Real Madrid samt IFK Göteborg. Alltså herregud, vi kunde inte få en elakare låtning. Real Madrid. Vi har en hemmatch mot Real Madrid i detta avsnittet. Hur som helst, det är match mot Gävle först. Vi kommer antagligen köra med A-laget. B-lagets formation kommer antagligen byta senare också. Men vi fixar det till nästa match. Hur som helst, A-laget mot Gävle, vi ses i arenan. Sådär ja. Match emot Gävle på smått osäker, men det känns som bortaplan egentligen. Jag kollar inte riktigt om det är vi som är hemma eller borta, men jag tror det är borta. Det ser inte riktigt ut som Moulton Road, som är arenan vi spelar på. Sjöberg ska få göra sin debut i alla fall, nummer 3. Och en nya högst ratade försvarare slängs direkt in i A-laget tillsammans med Smarason, Chaplin och resten av gänget. Jag har ju byggt upp lite av ett imperium nu. Vi har tagit oss vidare ur Champions League-gruppen. Fan, skete jag läste deras lag. Okej, Skrabb, Urmo, Bartelsson, Båt, Nilsson, Bonsu, Eriksson, Lands, Marschenberg, Florén och Andersson. Och vårt lag vet ni sen innan, det är ja, bara Sjöberg istället för Papagiannopoulos nu istället. Samt att vi har ett nyförvärv på bänken. Pascal. Som ska få kliva in i andra halvlek. Lasse Lagerut är domare. Och ja, vi kör på med avspark helt enkelt. Chaplin får nästan dit direkt. Knappt 2 minuter in, eller 3 minuter in i matchen. Och han har redan kommit på avslut. Anton Vede sätter dit den för 1-0. Fantastiskt skott med vänsterfoten. Det är Anton, lagkapten nummer 10, som trycker dit den för 1-0 till Helsingborgs IF. Svanberg försökte sätta skottet för sig, men blev blockad. Så gick den till Anton som lägger in rätt snyggt. Riktigt klassmål alltså. Bara nickar ner den mot Svanberg. Svanberg går på skott, den går rätt på spelare. Anton lägger in den i botten krysset. Alltså, den tryckte sin fint där. Låser fint med nu. Vede lockar och det är hörna. Upp mot Svanberg. Svanberg in mot Vede. Vede ut mot Chaplin. Och Vede trycker nästan dit 2-0. Det är bra försök och det är nästan 2-0. Ackam snabbt framme. Och mot Vede igen och det är räddning. Det var inte så meningen att det skulle gå mot Vede. Malolo framåt plan mot Smarason. Smarason är rätt igenom. Okej, det var han inte alls. Straff. Det är dumt tackling av dem då. Jag skyddar boll och han tacklar ner mig. Inget gult kort för att tacklingen är inte superfarlig. Men han är ner mig i straffområdet och det är straff.
dumt. Kunde stått 1-0 i halvlek. Svanberg får ta den. Okej, jag missar den. Det är inte bra. What, han rädda? Och det gick inte ens högt upp i mål heller. Jaha. Ja, men det var en snygg räddning av han i alla fall. Jag trodde jag skulle dra den rätt upp i ribban typ, eller ja, högt ut utanför planen. Men... nej, just det, jag sa att jag kommer ihåg att jag sa i förra avsnittet jag skulle byta ut Svanberg i halvlek egentligen. Och skulle Lundqvist, Ramon Pascal Lundqvist tror jag han heter. Ramon Pascal Lundqvist något sånt. Men hur som helst, Lundqvist ska få beträda spelplan. Lindy där och redar, det är bra. Vad dåligt för Sami. Borde gjort det bättre. Men Lindy är med på noterna. Eriksson nickar bort den och det är antagligen inkast. Japp. Sjöberg fäller. Och det är nu frispark. Gult kort på Sjöberg i sin första match. Det är fint krigat av Axel i alla fall. Lundqvist mot Malolo. Lundqvist åker löpningen. Åh, Lundqvist får sätta dit den i sin debut. Boll, första bollen räddas, andra bollen drar han in rätt in i nät. Och det är 2-0 till Helsingborgs IF. Och Lundqvist får göra sitt första för klubben efter inhopp och spel ungefär 30 minuter. Jävla målvakten gör en bra räddning till en början, men ja, ingen stoppar HF. En fin räddning för sig också, synd bara att han inte håller någon för honom, men det är bara bra för mig för Lundqvist att trycka dit den. Ramon Pascal Lundqvist, är det så? 2-0 till Helsingborgs IF. Misslyckas med nicken. Sjöberg bara slänger sig framför honom. Linde där och räddar. Fantastiskt fin räddning. Målvakten är uppe. Linde boxar iväg. Akam löper för det. Vem ska göra målet? Vem ska göra målet? Vem ska göra målet? Er till Ramon. Klart han ska få trycka dit till 2 mål i debuten. 3-0 Helsingborgs IF och Ramon Pascal Lundqvist. Fantastiskt vackert. En dålig hörna från Gävle. Linde snabbt rusar ut och slår iväg den. Akan kan löpa hela längden och sen slår han bak den till Ramon lite fint. 3-0 Helsingborgs IF mot Gävle. Spiken i kistan. Ja, det är gott. 3-0. Så Arvidsson skrev på sitt kontrakt jag gav honom. Moni Samuel, han vill ha en högre roll i truppen. Joakim Arvidsson. Ska vi slänga på ett tröjnummer på han också. 9 är inte riktigt superpassande egentligen. Vem har 18? Jag måste bara kolla. 18. Ingen har 18 just nu så han kan ta på sig 18. Nu ska jag bara göra i ordning ett B-lag också. Sådär. Så här kommer nu med största sannolikhet B-laget att se ut. Lundqvist kommer vara offensiv mittfältare. Silva och Arvidsson på topp. Arvidsson som är vår nya, jag tror han är 17 eller 16. Vår nya, okej 16. Vår nya 48-rated forward. På 1,84, 86 var han nu. Nej. Han har inte de absolut bästa statsen, till exempel med avslut på 32, men det ska vi ändra på. Han kommer antagligen slängas igång i träning också. Och så får vi hoppas på att det går uppåt. Vems träning är det som har försvunnit nu? Chaplins träning är det. Han är snart klar med sin dribblingsträning idag. Nu är bara frågan, jag bryter Adam Erikssons träning och ger den till
och köra Arvidsson istället. Ser vi hur det går för honom. Går redan upp i avslut. Han har 34 avslut nu istället. Herregud. Han går upp som en riktig, riktigt sjuk spelare. Rosé accepterar sitt nya kontrakt också. Han har säkrat upp honom för ytterligare ett år. Adam Eriksson vill också ställa en diskussion. Det skulle jag kunna tänka mig med tanke på att han är en av våra viktigare ytterbackar i A-laget. Som 750 absolut A-lagsspelare. 14 matcher, 6 hållna nollor. Det är ett bra facit. Hemmamatch mot Djurgården, however. Kör vi på. Ses vi i arenan. Sådär ja. Vi är hemma på Molton Road igen. Och kära Olympia. Med lite fina så Bunniers, citattecken, etc, etc. Vi ligger på en andra plats med ett poäng bakom Djurgården. AIK. Vi möter Djurgården som ligger på sjunde plats. Men med lag, det är Papagiannopoulos som lagat den B-laget väl? Tror jag. Vi är bäst försvarande lag fortfarande i Allsvenskan. Ramon Pascal Lundqvist. Fantastiskt debut förra matchen. Och på en gjorde dubbla mål. Så man ska göra. Ja, Papagiannopoulos i lagkapten i B-laget. Jag var inte riktigt säker på vem jag hade satt som lagkapten dock. Hampus Nilsson. Startmålvakt också. Riktigt duktig han. Debuten för Joakim Arvidsson tror jag var han hette va? Det var Arvidsson, eller var det Jonas? Det var Arvidsson jag är i alla fall säker på. Jag får kolla sen när lagen kommer upp. Jag är inte riktigt hundra på vad det var han hette. Han fanns precis signat honom. Han har precis gått upp till laget. Hur som helst. Arvidsson var det. Hampus Nilsson, Papagiannopoulos, McKay och Valdata i trevaktslinjen. Kasumu, Ashinotti, Rosé, Melina Perez och Lundqvist som fem mittfältet. Arvidsson och Silva som anfallet. Hoppade jag precis över Djurgården startelva? Vi går till startelva i alla fall. För jag tror jag råkar göra det. Otto och Lunga på anfallet. Barntsen, Falsetas, Karlström och Emre Batti på mittfältet. Tjeck, Gunnarsson, Cissé, Björkström och Isaksson i försvaret. Ja, jag hoppade över det. Så det är tur att jag passar i alla fall. Domaren är Pontus Ortendal. Hej Pontus. Så ska du dömde lite förhåll för henne va? Samma namn och sånt är kult. Arvidsson med liknande hår vad jag har. Nästan lite längre bara. Men skitsamma. Kör på. Kasumu. Oh, vad öppet. Oh, så öppet. Validata. Papagiannopoulos. Ingen tar den. Och det är Hampus Nilsson boll. Silva. Ashinotti måste jaga. Papagiannopoulos lämnar position. Men Nilsson är där och räddar igen. Och det är väldigt öppet i mittfältet igen. Papagiannopoulos blockar dock. Det är bra. Ramon. Upp mot Arvidsson. Silva är där. Silva. Ah, försökte slå inlägget bort mot Arvidsson igen men det gick inte. Det är hörna. Validata. Silva. Silva trycker dit den för 1-0. Fantastiskt fint. Ut mot Melina Perez. Det är värt att fira med han. Okej, skit i det. Vi tar kameran istället. Gott snack. 1-0. Helsingborgs IF. Stefan Silva. Halvtid. Jag kommer nu byta ut Pascal Lundqvist så att jag ska kunna köra med han i nästa match också. Vi drar in Larsson kanske. Spettar upp Kasumu där och spelar Rosé en mer centrerad roll. Vänta, nej, vi spelar Rosé på offensivt mittfält istället. Oj, nu blev det lite kluddigt. Papagiannopoulos ner där, så. Rosé en offensiv roll och sen så får Jonathan Larsson göra sin debut på högerkanten. Tröj nummer 6 har han valt att klä sig. Oh my god, hade Cissé inte bara stått där så hade den gått till Arvidsson. In i boxen.
Och där är Check och nickar ner den till hörna. Rosé får nästan in den, men Check är där och blockar den. McKay får upp bollen, men den går bort till Karlström. Och nu skiter det sig. Hampus! Vem fan är det när jag skiter sig? Hampus Nilsson. Sicken räddning. Om den räddningen inte kommer med på en repris på slutet, för den kommer jag behöva undersöka. Så tänker jag titta på den, vad heter det? En gång till, sen när jag redigerar, antagligen lägga in i slutet av matchen. Atta rensar. Svarman nickar ner. Och ser fram den mot Arvidsson. Augustinsson plockar Arvidsson. Och matchen borde vara slut där. Ja. Tar 1-0 seger mot Djurgården i alla fall. Det som är det viktiga. Blockar ytterligare 3 poäng i Allsvenskan. Okej, jag måste bara kolla höjdpunkten, för jag tror det är den här som är räddningen. Han precis som bara springer ut. Jag tänker att shit, nu är det kört. Han bara drar ner den i marken och sen så studsar han upp armen på honom och så fångar han den. Alltså, så jäkla bra räddning. Det är sådana räddningar som nästan gör så att man vill spela med honom mot Real Madrid, alltså. Shit. Men ja, hur som helst. Det var lätt att tacka för att han får spela. Han har spelat en match hittills. Journalisterna samlas i pressrummet, låt oss veta. Okej. Det där är dock inte trupp, men jag kommer att köra, så jag får byta trupp kanske. Sådär. Jag ska bara... Jag låter dem vara sådär så länge. Jag får använda... Så att vi kan få igång en till träning. Och se, vi kan byta din träning nu till kanske passningsträning eller skottträning kör vi. Yes. Kör vi på med en träning då. Ska vi se hur det går. Och se, grupp 69, Arvidsson grupp till 49. Chaplin är snart på sin 70 år, så han kan byta träning. Då ska vi börja träna han i skott eller passningsspel. Jag har inte bestämt mig riktigt än. Jag ska göra en presskonferens också och hoppas på att den byter till A-laget nu. Ja, det har den. Eller ska vi snacka skit om Zidane kanske, eller försöka psyka Real Madrid. Vi tar spelare. Så tar vi och... vi hyllar Chaplin för fan. Jag ska berömma honom. Får vi se vad tidningen skrev som min berömmelse. Att leda ett fotbollslag är enkelt, han spelar på sådana nivå som Connor Chaplin har i form, menar på en snål lätt presskonferensen. Han kan flytta berg för oss ibland. Det är ett privilegium att få ha honom i omklädningsrummet. Hans kunde smittar av sig på alla och det kan vara bra för... Det kan bara vara bra för klubben. Hans målfas är dessutom lysande, så det är bara att hålla tummarna för att det håller i sig. Nu ska vi titta hur mycket mål målsportaren Chaplin har gjort. Han har gjort 5 mål, 2 i Allsvenskan, 2 i Champions League och 2 i Svenska Cupen. Jag har svårt att spela yttermittfält, eller så högerytter och ur position och sånt, så är det inte dåligt för sig liksom, tycker inte jag i alla fall. Smarrason spelar forward och han har gjort 6 och alla en i Europeiska Cupen och en i Allsvenskan, 5 i Allsvenskan. Ingenting i Champions League hittills, för Champions League är det David Ackham och Chaplin som dominerar. Samt Anton Wede som har tryckt in ett. Hur som helst, jag trodde inte riktigt jag skulle säga det egentligen, men det är match mot Real Madrid. Så vi ses i arenan. Sådär ja. En av de största matcherna vi kommer att spela den här säsongen. Europas bästa lag. 2 av de 3 senaste åren. Real Madrid. Några av världens bästa spelare. Kommer till Helsingborg för att möta oss i åttondelsfinalen i Champions League. Bara stora lag är kvar. Jag har gjort ett litet byte i startelvan. Om någon var uppmärksam där så såg de det redan då.
Spelaren i fokus är Ronaldo som gjort 4 mål de tre senaste matcherna. Jag ska göra allt för att stoppa honom. Alltså, en sån spelare. Det är stora grejer. Det är nu det är igång. Det är nu det gäller. Ni som ser där är ett Lundqvist startat till Smarsson. Jag har bytt formation till en lite defensivare för denna matchen. Så Lundqvist spelar som en central forward. Det är Chaplin och Ackham som ska löpa mest på kanterna. Lundqvist ska ligga lite bakom och skjuta. Jag är fett nervös nu alltså. Jag är riktigt nervös. Jag vet inte om jag klarar den här matchen. Jag kommer antagligen inte vinna matchen. Jag tror kanske Champions League-drömmen är död. Jag ska göra mitt bästa. Navas, Danilo, Manolas, Ramos, Marcelo, Silva, som någon sa att jag skulle köpa, Casemiro, Asensio, Vasquez, Benzema och Ronaldo. Det är kanske inte deras absolut starkaste, men det är starkaste på många positioner. Lite starstruck nu kanske. Så här stora spelare kommer inte helt tillbaka för att spela en Champions League-match för oss. Harald Fimmler från Tyskland är här och dömer match. Vi lät ju tyskarna passera genom oss under andra världskriget, så jag hoppas att de hann lite skjuts mot oss. Men avspark nu, kör vi. Marcelo, sicken block. Ingen högerback längre. Dagerstål snabbt ut mot Ronaldo. Missar den. Vederbro block. Och Lucas Vazquez första skott och förmål och det går in. 1-0 till Real Madrid. I värsta fall kan detta bli en jättekross, men jag ska köra på mitt bästa. Malolo slår in, eller inpassen till Chaplin som sätter dit 1-1. Connor Chaplin visar att Helsingborgs IF visst tillhör i Champions League. Trycker dit 1-1 mot Real Madrid. Fint gjort av Lundqvist som slår in mot Malolo. Malolo som slår vidare. Och sen tunnlar Chaplin Marcelo och drar in den i nät. Jäkla vackert. 1-1 Helsingborgs IF Real Madrid. Chaplin jagar. Och Chaplin vinner. Han håller den in också, men den går till Marcelo. Sjöberg, Svanberg. Men jag hade koll, jag hade kontroll på bollen fram också, jag hade plockat den. 1-1 efter första halvlek mot Real Madrid. Jag trodde det skulle vara mycket värre än så. Safe to say att Lundqvist får kliva på plan nu, så att han är lite utvilad så länge. Men Smarra som kliver på igen. Ackham tog sig inte igenom, men han tacklar. Okej, vänta, vi fick frisparken. Okej. Oh, den svävade rätt högt över egentligen. Oh my god, fastnar. Synd. Oh, Linde. Smarsson och den går utanför.
Nej. Så nära. Linde. Oh, han missar mål. Han missar mål. Oh my god. 1-1 fortfarande. Det kunde bli 2-1. Till Real Madrid där. Eriksson upp mot Marasson. Eriksson. Går på skott. Oh, Navas räddar. Vede mot Chaplin. Mot bak mot Malolo. Malolo skjut! Det är 2-1! Det är 2-1! Oh man fucking Malolo! Världens bästa centraldefensiva mittfältare. Finns bara en enda i världen. Alltså herregud. Oh my god, Obed Malolo 2-1 mot Real Madrid. Alltså shit. Chaplin slår hem den. Malolo kommer och bara pangar på rätt in i bortre. Navas, inte en chans på jorden. Inte när Obed Malolo skjuter. Nu kommer vi skapa mycket fler målchanser antagligen. För att eftersom att Real Madrid ligger under och de är ett större lag som vill vinna, så enligt FIFAs programmering så kommer de att gå upp lite mer offensivt och därför kunna släppa upp flera ytor. Så det finns god chans till att sånt här skulle... Okej, nu misslyckas jag med den, men sånt här kan hända ändå. Chaplin. Ackan. Ackan tillbaka mot Chaplin. Chaplin lyckas inte få skottet på mål. Och Contrao slår ut den för inkast. Vi måste bara hålla den uppe på Real Madrids plan här nu. Och Ackan misslyckas med den. Jagar boll Ackan. Hinner inte. 89 minuten. Okej, gå ner på defensivt nu killar. Parkera bussen. Vi ska inte tappa denna. Vi ska inte tappa 2-1 ledning mot Real Madrid. Ja då! Vi vann första mot Real Madrid. Vi vann med 2-1 på hemmaplan. Herre fucking gud. Alltså Jesus Kristus. Det är Obed Malolo. Fantastiskt spel av Connor Chaplin. Och sen Obed Malolo som trycker dit den. Stenhårt. Chaplin gör första målet. Det var inte så dumt det heller. Det var Malolo som levererade till Chaplin. Och så varför smarras och smiss? Jag måste bara... Oj, just det, var nicken där. Men jag trodde jag satte 2-1, men nej. Det var snyggt gjort. En räddning från Keylor Navas. Ja, det var Adam Erikssons där. Det var fin den räddningen ändå. Men just att en minut senare när han hade räddat den så kommer Chaplin ut, slår ner den. Obed Malolo ser sin chans, drar den och rätt in i mål. Så jäkla fantastiskt. Den killen. Jag kan själv säga att det var jag som hittade honom. Men det var egentligen, det var misstag. Jag bara sökte efter, jag ville ha en mittfältare som var under 20 år från Finland, Norge, Sverige eller Danmark. Jag ville ha en, ja, uppe där, nordisk mittfältare. Så hittade jag Obed Malolo och tänkte, varför inte? Han är säkert bättre än Arginotti. Det var han inte. Han var lika hög rating om jag inte helt fel ute. Men vad gör det? Han är en av de bästa mittfältarna i Europa nu. Ingen som kan säga emot heller. Obed fucking Malolo. Killen på alla mäns läppar. Vår B-lagsmatch mot IFK Göteborg. I sista matchen för avsnittet. Sen har vi returmötet som sista matchen i nästa avsnitt. Missa inte det. Och för er som har kommit så här långt, så kan jag informera om att jag kommer antagligen, jag kommer med största sannolikhet, det är 99% säkert, att jag kommer komma på Helsingborgs matchen mot Lyngby idag, nu när videon laddas upp på fredag. Den är inspelad, det är torsdag dock, så dagen innan, men när videon är väl ute så den dagen, jag kommer vara på HF-match mot Lyngby. Till 99%. Så att, ja.
Hur som helst, vi kör på med IFK Göteborgsmatchen, så ses vi redan. Oh, ja. Så jag är sämst på detta, jag hoppar över lagen igen. Vårt lag vet ni ju, det är Arvidsson på anfall igen och Lundqvist på offensiv mittfält. Sen är det gamla B-laget fortfarande, minus det att jag kör Atta inne istället för Carl Ekstrand här igen. Sen IFK Göteborg startelva. Det är Hussein, Boman, Kasim, Pettersson, Eriksson, Ankersen, Jamison, Rogne, Bjärsmyr, Salomonsson och Alvbåge. Alvbåge borde vara typ 36 nu eller någonting. Arvidsson får sitt första klubben och han sätter dit den, det är 1-0. Arvidsson med sitt första Helsingborgs IF-mål. 16 år bast. Han är fan inte ens äldre, eller han är just nu lika gammal som mig. Fast nej, det är han inte. 2018 i mars kommer jag fylla 18. Så han är 16 nu, så är han 02. Så han är 2 år yngre än tränaren, det är nice. Så det ska vara. Arvidsson fram igen. Och han trycker dit 2-0 också. Han trycker fanta med dit 2-0. 21 minuten. Arvidsson 2-0. Helsingborgs IF. Han firar med Svanberg och Linde. Från bänken. Fantastiskt vackert gjort. Det är gott snack. Fan vad gött alltså. 2-0 efter 20 minuter. Kazumu som slår fram passen, Arvidsson är där och bara lägger in den förbi Alvbåge. Där är de 35 avslut som gör det. Sjuka skott är det. Asciniotti, Stefan Silva, fram mot Pascal. Ja, Lundqvist igenom. Lundqvist sätter dit 3-0. Därför nu spelar han lite äldre målvakt mot oss. Han kommer inte hinna med alla dessa ungdomsmän på plan. Lundqvist gör sitt tredje mål i allsvenskan för klubben. Gjorde 2 i debuten och 1 nu mot IFK på bortaplan. Fint gjort. Ramon Pascal Lundqvist. 3-0 Helsingborgs IF. Easy as you like. Kan jag hålla med om. Halvlek där i alla fall. Aj, så fan. Smällde bara i min fot lite grann. Ja. 3-0 efter första halvlek och vi kör på. Asciniotti. Validatta. Okej! Tar bara Salomonsson och det kan vara gult. Till och med rött. Det är så mycket som gult. Frispark. Jag trodde jag dock ramlade på min egen spelare. Gult kort på vår kära lilla Bjärsmyr. Arvidsson med hattricket. Han sätter dit 3 mål för klubben. Sätter dit det fjärde i matchen. Ett hattrick för Mr. Arvidsson. Joakim, tror jag inte. Jag är inte säker. Det var för Mr. Men skitsamma. Arvidsson med 3 mål för klubben. Den kliniska sorten. 35 eller någonting i avslut. Definitivt klinisk. Sätter alla skott. Ankersen och det är Papagiannopoulos. Det är gult kort bara eftersom att han inte blev utvisad direkt då. Och den går över mål. Gult kort på lagkapten Papagiannopoulos som bara försvarar. Han ska bara hålla nollan. Det är det som är det viktiga. Nilsson iväg mot Arvidsson. Arvidsson tar ner bollen, men den går på en IFK-spelare bort mot Jamison. Papagiannopoulos, Arvidsson till Pascal Lundqvist. Och där blev det fält, men det är skitsamma. Vi har inte riktigt dem, för de är bad boys. Men vi vinner matchen ändå med 4-0 dessutom. Arvidsson med 3 mål och Pascal, Ramon Pascal Lundqvist med 1. Fantastiskt bra jobbat av killarna.
Vi tar ytterligare 3 poäng i allsvenskan. Arvidsson med sin första man of the match dessutom, tror jag. 6 skott varav 3 på mål. Han är 16 år gammal. Fint jobbat av honom. Medina Perre som la in första till honom. Han bara la in lite fint. Alltså Joakim Arvidsson. Sen så Kazumu som slår fram den andra. Bara sprang fram och la in den. Sen kom Lundqvist 5 minuter senare med en genomskärare från Stefan Silva, tror jag det var. Som är fram och finessar in den uppe i bortre. Och så Joakim Andersson. Extra. Stefan Silva slår fram den. Andersson tar ner den, lägger den på Alvåga. Han räddar den och går fortfarande in. Tillräckligt mycket kraft och ja, ytterligare ett mål. 4-0 Helsingborgs IF. Avstängning Paul McKay. Det var ju lite taftligt. Vi leder ligan i alla fall. 1 poäng mer än AIK. Nu är bara frågan McKay, jag ska inte träna med alltså, mina så bänk eller B-lagsmittbackar för mycket. Dagerstol får ta tillbaka sin träning och försöka gå upp mot 71 och högre. Dagerstol går direkt upp till 71 och är nu tillsammans med Sjöberg de bästa mittbackarna i A-laget, eller ja, hela laget egentligen. Simulerar fram till Falkenbergs matchen i alla fall. Vi har ingen ilska alls mot Isak. Det var kul att han skulle få spela match. Men ja. Tack så mycket för att ni har tittat på denna videon. Så ses vi igen på måndag. Förhoppningsvis igen med en till video. Ni får ha det så länge. Hej då! From Wigan to the Euros to play in white and green.